Himmelfarb. Himmelfarb mot Gåren som ju har ett bra läge där, men Gustafsson är tät. Det är slagsmål. Nu smäller det ner i Luleåzon. Zackrisson mot Robin Jakobsson. Så kommer Himmelfarb och så kommer det Luleåspelare och nu går det loss. Och så kommer Ligåren in som tredje person och smackar på Jakobsson. Det var inte vackert. Och då måste Fredrik Svensson in och hjälpa till. Går den. Han lirar inte mer den här matchen. Det är så svårt att tänka mig. Ja, det var Zackrisson och Jakobsson som började ner i Luleåzonen när pucken var på helt annat håll. Så kom Erik Himmelfarb in. Transatlanterna anslöt kan man säga. Och så ligger Åren med förbannad fortfarande mot Jakobsson. Jag tyckte det såg... Han hade ju en kille där redan, Jakobsson, som han fightades med när Gåren kom in. Vi får se nu vad de kommer fram till, Sjöqvist och Andersson. Vi kollar ner oss en stund och så... Får vi väl höra alldeles strax vad det är som händer. Jag vill titta på det där igen. Ni håller för ögonen på de små. Så kommer ju först Himmelfarb, men där är ju Jakobsson. Så kommer ju Gåren in. Och Svensson, han försöker ju bara hålla honom därifrån. Ja, jag är ingen förespråkare för slagsmål överhuvudtaget. Men om du Zackrisson och Jakobsson håller på så känns det ju väldigt... när Gåren stormar in och liksom Jakobsson, han är ju upptagen med en redan.